Ung och gammal från hela Småland vallfärdade till Kalmar när dess fotbollsförening, nykomling i storserien, skulle möta Malmö FF, serieledare och svenska mästare. Det där är väl ett fint mål. Det formligen sprakar av vilja och gnista om Kalmar FF. Och vi gratulerar Kalmar FF till cupguldet. Där uppe i luften i mål, Billy Lansdown. Vilket nick han fick på. Fabio Augusto smeker in bollen rätt upp i krysset. Cesar Santito skjuter i mål. Och han skjuter! Rasmus Elm! Patrik Ingelsten! Ingelsten! Oj, oj, oj! Skjuter Kalmar till allsvensk guld definitivt och gör sitt 19:e allsvenska mål! Men Kalmar vann på den nya arenan med 3-2.